I Heta stolen ikväll sitter Jenny Mård från Lund som drömmer om att kunna resa till Bangladesh. Nu ska vi se hur det går för henne. Välkommen tillbaka, Jenny. Stor applåd för dig. Kvällens första fråga är din andra fråga, Jenny. Det är för 2000 kronor och jag undrar, vad heter vår monark? Är det Carl Gustav Lindstedt, Carl Gustav Sundblad, Carl Gustav Wrangel eller Carl den 16 Gustav? Carl den 16 Gustav. Är ett korrekt svar och du har 2000 kronor. Vad av följande är inte en fågel? Kanadagås, grågås, fjällgås eller smörgås? Smörgås. Den stoppar vi i munnen. Ja. Det gör vi inte med de andra. Nej, just det. Nej. Det är rätt svarat och du har 3000 kronor. Jag undrar, vilket klädesplagg förknippar vi med den i fjol bortgångna litteraturprofessorn Sara Danius? Frack, hatt, knytblus eller slips? C, knytblus. Det var mycket knytblus på henne där. Det var det. Ja, det blev riktigt stort. Ja. Det var rätt och du har 5000 kronor. Vad är ricotta för typ av livsmedel i det italienska köket? Korv, ost, pasta eller köttgryta? Ost. Det är en slags ost och du har 10 000 säkra kronor. De är dina. Jättebra. Vilket fotbollslag köpte Zlatan Ibrahimovic in sig i 2019? Hammarby, Djurgården, Brommapojkarna eller AIK? Hammarby. Det kom snabbt. Det kom snabbt. Ja, ingen tvekan. Nej. Har du tänkt klart? Ja, jag har tänkt klart. Det är Hammarby. Det är ett väldigt rabalder om det där. Ja. Men inte från dig? Nej, jag är inte så intresserad av fotboll. Nej, men det här kunde du. Det är rätt svarat. Ja. Du har 20 000 kronor. Bravo! Vad är celiaki? Nickelallergi, glutenintolerans, laktosintolerans eller hösnuva? B, glutenintolerans. Också ett snabbt svar. Ja. Det är rätt svarat och du har 30 000 kronor. Bravo! Fråga nummer 8 lyder: vad heter kung Gustav den 6 Adolfs sommarslott som är beläget i Helsingborg? Kärnan, Viks slott, Sofiero eller Skokloster? C, Sofiero. Har du tänkt klart? Ja. Det heter Sofiero och du har 50 000 kronor. Bra, Jenny! Vilket av följande språk är inte romanskt? Portugisiska, rätoromanska, rumänska eller bulgariska? D, bulgariska. Och du sa att bulgariska var ett slaviskt språk. Det är precis vad det är. Alltså har du svarat rätt och du har 75 000 kronor. Bra! Du har ju varit väldigt snabb med dina svar. Mm. Och den här gången var du också snabb. Men jag såg på dig att du fick lite puls. Ja, jo, det gick upp lite grann. Det steg lite. I vilket nuvarande land var etruskerna ett framstående forntida folk? Italien, Rumänien, Tunisien eller Libanon? Ja, Italien. Du har inte glömt bort att du har livlinjen, va? Nej, det har jag inte. Men det är ju dumt att använda dem när man kan det. Och det var precis vad du gjorde här. Du har 100 000 säkra kronor. De är dina! Fem frågor kvar till miljonen och tre livlinjer kvar. Det kan bli riktigt intressant här. Ja. Nästa fråga är för 150 000. I vilken film spelade Robert De Niro och Al Pacino mot varandra? Heat, Scarface, Donnie Brasco eller Maffiabröder? Jag vill använda en av mina livlinor. Det blir första gången du tar en livlina.
Och jag vill använda 50-50. Ja, då ber vi datorn plocka bort två felaktiga alternativ och då händer det här. Kvar är Heat och Maffiabröder. Då säger jag ja, Heat. Har du tänkt klart? Ja. Det var väldigt tur det, för det är ett svar som ger dig 150 000 kronor. Det är rätt svarat! Nästa fråga är för 225 000. Den får du när du kommer tillbaka om en knapp vecka. Ja. Bra, tack för ikväll säger jag till dig. Mm.